Ja, det var för ungefär 2 år sedan som jag började känna av konstiga saker i min vänstra armhand. Jag började leta ganska mycket på nätet och landade väl ganska snabbt i att det hade med ALS att göra. Det kom ju helt och hållet oväntat. Men när man får upp de där 3 bokstäverna så rasar ju precis allting. Alla framtidsplaner och förhoppningar raseras omedelbart i och med att det inte finns någon behandling att hoppas på. När den tiden kommer så vill vi kunna säga till våra barn att vi gjorde allt. Därför så tänkte vi starta en stor insamling. När vi bestämde oss för det visste vi inte riktigt vilket projekt vi ville satsa på. Men då träffade vi Caroline Ihre. Här på ALS Treatment Center så är fokus på att hitta bromsande eller botande behandling mot sjukdomen ALS. Det är tack vare Kristin och Sebastians insamling Stopp ALS som det här centret har blivit av. Vi kan nu ta emot patienter från hela Sverige och erbjuda dem att vara med i behandlingsprövningar där vi testar olika läkemedel som kan potentiellt bromsa eller bota sjukdomen ALS. Gensvaret på insamlingen har ju varit över förväntan. Vi har under det första året samlat in närmare 1 miljon kronor. Det känns ju väldigt bra att verksamheten är igång nu med sin första studie. Men för att det här ska bli en långsiktig satsning som vi alla vill ha så behövs det fortfarande samlas in mycket pengar. Så arbetet kommer ju fortsätta.